fire, lead the whole way to you. But we don't know how to talk, no. Though we got all the tools, they go over the rooftops into the jack in you. And yet I'm still silent, I'm the silence. And tell her from thank you.
Wow, tack så hemskt mycket. Älmhult. Här är vi. Ändå. Alltså första gången i Älmhult. Ever. Och vår första sommarturné. Vi skulle vilja passa på att säga några ord om att det är viktigt att ta hand om mamma natur. Vår allas mamma. Och den här nästa låten, den heter Cabin Out of Nowhere. Och den handlar om att hon behöver lite extra kärlek just nu. Thank you.
You're so mean to work in my brain. I leave the bills on the floor. I never believed in good times. Look how you prove me wrong, boy. Prison. De har ändå suttit där i 16 år. Det är längre livstid i Sverige, ni vet det. Men you girls, you know it. Ska ta den också. Nästa låt vi ska spela. Det kanske låter lite märkligt, men det är en hyllning till alla dåliga stunder i livet. Allt som suger vill vi hylla med den här låten. För att ibland så är det så mycket som suger. Så man måste liksom vända lite grann på steken och tänka att så här, utan allt det där skiten så hade vi inte en bra stund med den här. Så vi skriver något som heter Toast. Jag ser att ni här, ni har en massa ni kan skåla med. Och har ni någonting så får ni jättegärna sjunga med. Men låten heter Toast. Tack så mycket. Let's go, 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 let's
Från säsong 1 till säsong 4 på typ 2 veckor. Så jag bara, min lord, min lady, your grace. Det är därför jag viftar lite så här, lite skadad. Men vi skulle vilja fira in sommaren med världens deppigaste låt. Vad tycker ni om det? Kan man få en applåd för världens deppigaste låt? Wow, det var snyggt. För att jag vill ju inte att ni ska glömma att snart är det den här. Den här låten heter February och hoppas ni kommer tycka om den. I'm
en låt som heter Santa Borta och jag kan vara sådär fort. Den handlar om att lämna hem till sånt här. Samtidigt som ni gjorde de här. Det var väldigt vackert. Jag önskar att ni hade sett det också. Jag tänkte fråga er. Vi har en ny låt. Vill ni höra den? Ja! Ja! Okej. Okay. Då ska vi spela den för er. Ja! Det är typ första gången. Den här låten heter Hotel Walls. Och är faktiskt skriven med en av mina favoriter. Joakim här. I signed the papers for a lifelong lease. I ran the air where I stand and the air I breathe. Then you forget that. Do you meet with God?
spela. Det är också en låt från vår senaste EP. Och den handlar om en person som jag älskar väldigt mycket. Så vi döpte den efter henne. Och det är min syster, Alice. Så den fick helt enkelt heta Alice. Sjung med mig. You're so scared to fail, you fail, you fail, you fail.
Andra tills du gör det, när de spelar den där låten som jag gissar att många vill höra liksom. Den här låten heter Forgive Me Friend och den har startat med oss. Så sjung med nu. Och den där rollen på mitten, det vill jag inte se. Kom med mig. Okej, here we go. Hjälp mig på första versen. Thank you.
mycket, Älmhult. Det var en ära att spela för er. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen!